förvirringen, i sorgen och besvikelsen tog. Alltså, jag har ju inte varit med om att någon har dödat någon på det här sättet tidigare. Men jag har ju varit med om, väldigt många gånger när vi har signalerat att det behövs hjälp. Det behövs kraftigare åtgärder än så här. Men det händer inte. Så det är inget ok.